du får berätta. Du har ju inte hållit på med konståkning särskilt länge. Nej. Berätta, hur länge har du hållit på? Det är sen i julas. Förra året. Det är inte länge än så? Nej. Och ändå står du här i Österrike under Special Olympics. Mm. Vad tycker du är så roligt med just konståkning? Man får åka skridskor. Och vad är det som är kul med det? Det går fort. Vad skulle du säga är det, så här, vad är det svåraste med konståkning skulle du säga? Balans. Balansen? Men du, hur kom det sig att du började med konståkning? Det var väl när jag var och åkte med skolan. Och sen så blev det bara att det bara blev så. Mm. Vad är det som gör Alexander så duktig som han är på konståkning? Han är väldigt bra på att lyssna och tar in allting man säger. Och man ser verkligen att han försöker ändra på saker som man vill att han ska ändra på. Hur ovanligt är det? Han har inte alls på länge med konståkning. Hur ovanligt är det att det går så pass snabbt? Alltså vi la oss på en level som var lägre än den han tävlar på nu, level 1 från början. Men alltså efter bara någon månad så lär han sig jättemycket nya grejer. Så det är inte alls så vanligt att man lär sig så fort. Jag har aldrig varit med om det faktiskt. Ja, han är unik på så vis. Ja. Ja. Du är ganska lättlärd. Ja. Stämmer det? Ja. Hur kommer det sig? Jag lyssnar. Ja, vad är den bästa knepen på att lära sig konståkning? Var tyst och lyssna. Det är det bästa knepet? Ja. För de som inte har testat konståkning? Mm. Vad skulle du säga till dem? Prova. Varför skulle de göra det då? Och kolla om de tycker att det är roligt.